Family of the Year med Hero i morgonpasset i P3. Martina, Kodjo och Hanna är här. Bra. Välkomna. Var det du som sa? Gud, jag trodde först att det kom från dig, Hanna. Fick nej. Inte ihop det. Nej, det var inte jag. Nog för att hon är hipster, men inte så mycket. Nej, nej men Kodjo, nu... Nu tar jag min hand ifrån det här så får ni sköta det själva. För det blev ju så jävla dålig stämning senast. Go ahead! Jag kan dra upp den här. Kör. Ja. Men det är inte lika kul att inte du är med i mitten. Nej, det är faktiskt inget roligt att bara leka två. Ja, men då är vi bästisar, eller? Okej. Ja, det känns också lite läskigt, men okej, jag kommer tillbaka igen. Känns oroligt oavsett hur man gör. Var du? Jag vet inte. Kan inte lämna oss ensamma? Kan inte bestämma vilken fot jag ska stå på idag? Ja, och du som alltid är så bra kappvändare. Jag vet. Bara välj en sida. Kappvändare. Jag försökte förklara för David att Kodjo är en person som det är svårt att vara snäll mot. Alltså, försökte du förklara det för David? Ja, det blev en jätteintressant debatt. Då lämnade var jag du med då? Ja, när jag satt här. Okay. Ja, men så här, om Kodjo är lite låg eller så här, ja. Så vill man ju som vän så här, hjälpa till. Men ja. det går ju så alla med Kodjo, för han går in i någon slags så här, no, it's cool. Ja, just det, han går in i sig själv. Precis. Mm. Ja, och då, jag är inte det nu. Okej, nej. Och om man liksom får en chans att vara, och liksom... Ja men gud, kan jag hjälpa dig med någonting? Behöver du, ska jag värma din gröt? Då är det alltid bara nej, jag klarar mig själv. Då blev David jätteprovocerad av att jag sa så. Och då försökte han ta Kodjos parti och säga så här, ja men det är som då kanske inte Kodjo tycker att det är en snäll grej att göra, att liksom tvinga sig på någon då. Utan det snällaste man skulle kunna göra är att lämna honom i fred. Mm-hmm. Vilket, så då är jag så här, men vänskap funkar väl inte riktigt på det sättet, man bara väntar ut någon. Du hör debatten. Ja, jätte och roligt. Och då ställer sig också Kodjo på min sida. Åh gud, alla var ute. Och går emot David och bara nej, precis. Och då var det så här, men det var ju exakt det jag menade. David försökte nu vara snäll mot Kodjo, men det går inte. Nej, det går inte. Så du fick poängterat precis det du ville. Exakt. Det var ändå gött VSB, vilket skulle bevisas. Det var en härlig term som man använde sig av i matematiken. Roligt ändå. Ja. Och stackars David lite. Det är jobbigt i de där när allting roteras. Mm. Man är inte beredd på det. Man tror att man har någons back. Ja. Och så bara blir man ensam kvar. Ja, han hade ju rätt i sin tes. Ja. Men jag kände att nej, det här kan vi, så här kan vi ju inte ha det. Nej, det är tufft. I en grupp om tre. Mm. Ja, där man också har lärt känna varandra. I radio. Ja, och att precis. Man ändå tänker att nu ska vi göra ett bra program. Och så säger, men vänta nu. Ja, det här blir så konstigt. Ja. Det är komplicerat. Nej, det är faktiskt, det är så... speciellt program för er som lyssnar alltså. Det här är så unikt. Det här får ni ingen annanstans. Vi lär känna varandra i löpande sändning. Jajamän, hela tiden. Varje dag. Det var ju så från början. Ett socialt experiment faktiskt kan man säga, som ni får följa. Det är Big Brother fast de släpper ut oss. Ja. Och det är väl en jävla tur. Annars hade det ju gått över styren och fruktansvärt. Mm. Då, jag vågar inte ens tänka på. Tänk om vi var inlåsta här. Tänk om vi gjorde Musikhjälpen nu när vi ändå håller på att snacka. I fem år. Wow. Nej, men det skulle bli någon så här hemskt Blair Witch Project. Ja, nej, det hade slutat traumatiskt. Där har du Cloverfield film. Here's footage that was found 20 years later. Ja, Cloverfield, bra film. Jätteroligt. Det är jättemånga som har hört av sig angående att Hanna är hipster. Jaha. Och datumen, främst datumen, ingen annan. Ja. Datumen? Datum på mat och att slänga mat. Ja, just det. Det var många som var med. Och så här, delvis är det så här, testa maten, och så finns det också så här, och jag kan känna igen några som har hört av sig som så här, jag minns en gång när det var för gammalt. Mm. Det gör ju också, det påverkar. Det påverkar en när man har haft en sån skräcksmakning. Ja, för mig var det frikadeller som jag hade gjort, eller så här, köttpannbiffar. Jättegoda pannbiffar. Hade låtit dem kanske stå då förslagsvis för länge. Skulle äta dem till lunch en dag. Och så här, smakar det fint. Man bara, men fan, dumt att slänga. Det är ändå, de är ändå skitgoda. Och så här, luktar bra och smakar bra. Jättemycket kryddor och grejer så att det döljer väl förrutten sen. Äter. No problem. 12 timmar senare. Jag och toaletten. 3 dagar av intensiv psykologisk och fysisk terror i magsjuka. Och efter det... Är du säker på att det var pannbiffarna då? Ja. De kom upp flera gånger under de dagarna. Jo, men om de smakade bra, luktade bra, kan det inte varit ett virus? Nej, jag tror inte det. Det var det enda jag åt och då... Du är i alla fall helt präglad av den upplevelsen. Ja, extremt präglad. Och det här är någon annan som hör av sig som skriver: hej morgonpasset, för några månader sedan så gjorde jag egen potatismos med både grädde och ägg.
i på en fredag och det var utsökt. Men sedan på måndagen så hade jag fått med mig lite kött hem från mormor och tänkte då att jag kunde ta resten av potatismoset som hade stått hela helgen. Det luktade lite funky men jag tänkte, jag var bara känslig. Började äta av moset och blev mer och mer fundersam för varje tugga. Och efter ungefär hälften fanns det inte längre några tvivel. Moset var klart för gammalt. Oh. Men jag bara, I love you. Jag tar några till. Lite till. Nej, det känns som att jag måste spy. Det är inte bra. Ät en halv portion bara. Fick spendera natten med att hälsa moset välkommen. Ur fel ände. Och nu är jag fortfarande tveksam till att laga mos. Och mos som är så gott. Det som är så gott. Ja. Gud alltså. Alltså, men vi får ju inte välja ut specifika saker eller varumärken. Men mandelpotatismos is the king and queen of all moser. Fy ja, fan gott. Vad gott det är. Ett riktigt gott potatismos alltså. Eller en potatispuré. Det är lyxmos. Verkligen. Vad tråkigt för den här personen att inte kunna äta en sån god grej. Gå på ett igen. Bara låt det inte stå för länge. Och mandelpotatispuré. Uva majen. Ja, men man kan ju bli lite förstörd av sånt där. Men sen kan man komma tillbaka. Fast det måste kanske gå många, många år i och för sig. Ja, men jag gör fortfarande inte pannbiffar. Alltså, så här, ja, jag gör inte det. Det är du ser. Jag kan göra köttbullar. Jag kan göra köttfärssås. Men det där är ju bara dumt. Ja, jag vet, men det är min grej. Okay. Att vara dum. Det är svårt alltså. Det är svårt. Det verkar gå ganska lätt för dig. Du får det att se så lätt ut. Som alla proffs. Det är ju det som är grejen. Vill du få det verka som att shit, det här är något som jag bara gör? Nej, aktivt fördömande av mig själv hela tiden. Absolut. Vi har fått ett tips från Fredrik om man ska koka ägg. Så han skriver så här: hej, gör flyttest på äggen medan de är råa. Aha. Lägg äggen i en kastrull med mycket vatten. Lättar äggen inte helt från botten, inom parentes, inte bara reser sig, är de helt okej. Okay. Lite tips bara. Fattar inte riktigt. Lättar äggen inte helt från botten? Ligger den kvar på botten? Ja, det kan... vänta, är den bra eller dålig då? Då är dålig. Bra. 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 Okej, okay, så om den flyter upp? Om den flyter upp helt. Är den för gammal då eller bara ett gammalt ägg? Är den för gammal? Okej. Okay. Okej. Okay. Ja. Förslagsvis har den ändrat densitet. Ja. För jag tänker att men man kan ha, men jo. Är det ett svampbesök? Nej, det tror jag inte. Alltså här inne är det helt i sin ordning. Hur okay. Jag tänker kring att gamla ägg kan man ju ändå ägg kan vara jättegamla och ändå bra. Mm. Och nu tänker jag mycket på det här med att när ägg är jättefärska så är det jättesvårt att skala dem. Ja. Mm. Men när de är gamla så är det jättelätt. Mm. Så det finns ju en fördel med att ha gamla ägg, men inte för gamla. Det var lite... Det var inte svampbesök, that made sense. Okej! Okay. Ja, du är safe. Safe! För när det kom ut så blev jag själv osäker på. Nej, men, nej. Ja. Nej, det var... Välkommet ut! Ska vi ta ett till sms eller ska jag sätta på en låt? Jag har panik! Hårdost då? Jag tackar min hjärna, svek mig. Varför datumärken något som bara blir godare ju längre den står i kylen? Lagring, ja! Ni är bäst, hälsa Per. Fast hårdostar tycker jag har en tendens att mögla ganska men inte... snabbt. Grejen med ost är att man kan väl bara skära bort. Ja visst, det är bara att skära bort överst. Är det det på riktigt? Där har jag hört att de kan sticka in långt in och att det är farligt. Jag har för mig att de inte gör det i ost. Okej. Alltså om det inte är mögelost, of course. Nej, precis. Där men det så vi pratar hårdost här. Hur länge kan mögelost stå innan det blir dålig mögel på osten? Alltså nu är det såna många frågor som kräver lite mer professionella svar än att Charlotte, jag börjar tänka på äggskal. Kan vi få en expert i programmet? Har vi inte haft det? Säkert. Jo, det har vi säkert haft. Och vi borde säkert minnas grejer från det också. Charlotte. Nej, kanske inte. Vi återkommer när Charlotte. Fibes of Fibes och Kim Wilde med Run to You. Det här är alltså morgonpasset i P3 som ni lyssnar på nu. Och vi ska ju efter klockan 8 som vanligt få besök. Lite fin besök idag. Superfin besök. Alexander Karim som är nästa stor svensk stjärna i Hollywood, tror vi. Ja. Det vi satsar allt på det kortet. Det är så snacket går. Det är så snacket går, precis, precis. Och vi har då legat med örat mot marken och uppfattat det här och bjudit hit honom. Vem är nästa grej? Ja, exakt så. Kanske inte vi, men... Men redaktionen ligger ju konstant med örat mot marken och plockar upp det senaste, häftigaste. Japp, yep, de är vassa. Ja.
Vi har fått ett mejl från Daniel som skriver: hej, jag drar mig till minnes att Christer i Petre Vila i frid programmet alltså ringde till någon ostexpert som hävdade att mögel på ost aldrig är farligt till skillnad på till exempel bröd. Mm. Som är cancerframkallande. Jasså. Ja, för i bröd så kan de sporerna gå jättelångt. För det var det jag trodde de kunde göra i ost också. Nej. Men det var ju jätteskönt att veta. För att annars är det ju lätt att man slänger hela osten när det bara är en mögelplutt. Men jag brukar, så att man blir ost rädd. Brukar jag alltid, ja, den är kvar tills den är slut. Du skär bara bort den. Ja, mm, jag det är samma sak med så äckliga torkade delar. Det är svårt med julost. Den är jättekänslig. Men annars... Mot mögel eller... Mot att bli för torkad och hej och hå. Mm. Det är väl antagligen därför den har den vaxskiten på den. Ah, okej. Okay. Mm. Ja, och någon annan skriver: det bildas gaser i ägget när de blir för gamla och därför flyttar de upp. Ja, det verkar roligt. Fan vad mycket man lär sig. Verkligen. Jättebra det. Oh, vad roligt det är att jobba. Inte ironi. Nej, det var inte ironi. Att få lära sig saker varje dag. Kunskap. Som i skolan. Ja, gud. Det är som att ha en föreläsning varje dag. Ja. Karim föreläser för mig om hur det är att vara svensk i Hollywood. Ja. Och, eller på väg in i svensk Hollywood. Liksom, hur ska det gå med? Kommer de aldrig tillbaka till Sverige, de där som bor i Hollywood? Inte förrän de ska göra Melodifestivalen 20 years after their ska career. De göra Melodifestivalen? Nej, men som jag tänker på Dolphan, va? Jaha, att han, vad gjorde han då? Gjorde han åkte sketcher, runt på eller? En segway. Det var hela hans grej. Det var briljant! Det var kul. Ja. Jag minns väldigt lite av det här, måste jag erkänna nu. Herregud vad jag knappt minns någonting. Han åkte ju runt, ja. Landet runt på segway. Mm. Nej, inte landet runt, men... ja. Och var precis som man är. Ja. En dålig actionhjälte. Mm. Nej, oj. Det var hårda ord. Inte från mig, Dolph, om du lyssnar. Vem från utan från vårt färdigskrivna manus som vi använder. Ja, just det. Tack. Uppbackning. Bra, Kristoffer. Gest mot Dolph, Kristoffer. Det var hårt, men vi får ju läsa vidare här. Okej. Nu fattar inte Kristoffer någonting. Nej. Han trodde att det är skämtet. Han vägde alla orden och kom fram till att Dolph kommer ju inte bli upprörd ut av det här skämtet. Nej, och särskilt eftersom ingen kommer att säga någonting om att det står i manus och vem som är manuskrivare, så man brukar hålla hemligt. Ja, exakt. Så han trodde han var safe, men det var han inte. Nej. Kattvänderna. Ja. Det är någon som skriver följande. För det vet tydligen, du sa ju juice kan stå hur länge som helst. Mm. Och juice-nazierna då har hört av sig och skriver: hej, jag gillar ert program. Massor. Men bara så att ni vet, juice innehåller aldrig konserveringsmedel. Aldrig! Juice är ett skyddat begrepp och det får inte innehålla något annat än pressad frukt någonsin! Varken socker eller konserveringsmedel, och därför är det okej att ha i juice. Om juice håller längre är det bara för att den är pasteuriserad och för att den lyckas hålla kylkedjan. Ha det bra. Gud. Hälsa Josnatsin. Josnatsin, vilket roligt skämt. Touchy subject. Ja, verkligen. Ord som kylkedjan. Vad sa du om Josen? Martina, vad sa du? Säg det igen. Grejla med din okunskap. Gud. Jag älskar våra lyssnare. Marlene med Stay Awake i morgonpasset i P3. Det handlar jättemycket om mat och datum. Datum på mat, ja. På vår sms. Och ni får gärna fortsätta tycka till om det. Eller egentligen vad ni vill. Ja, visst. Man är ju välkommen med... Ordet är fritt, så att säga. Ordet är fritt, så länge det är kanske roligt, spännande, intressant, lärorikt. Man tänker lite i de vanorna. Gozi. Prickar rätt på samtliga. Ja. Mögel är farligt på ost också. Men mögeltrådarna sprider sig inte så fort i ost då det är så tätt med näring. För då det är så tätt med näring för möglet att käka på. Men på bröd så är det lite näring, så möglet sprider sig snabbt. Puss, hälsar Gozi. Mm. Han hade, du eller hon, hört av sig på 72250. Mm. Skrivit Peter, gjort ett mellanslag. Roligt, tack. Intressant, matnyttigt. Hörde ni, Göteborg? Matnyttigt! Ida
Redig med Show Me Now. Simon, det var nära att jag sa Ida där. Men Simon har inte bytt namn ännu. Nej, skönt. Nej. Hörrni, Simon. Vad tycker ni om tvättbjörnar? Bra, gulliga. Jättegulliga. Små små händer, kan små hålla i saker. Charmiga. De små fingrarna. Permanent kajal. Så om jag säger att de beskrivs som vildkatter på anabola steroider, så går inte det riktigt ihop med er bild. Det låter som man vet ju att de äter ägg och fåglar och allt de kommer över. Det låter som en smutskastningskampanj. Vi är förbluffade. Jag ska berätta snart att Sverige faktiskt skärper sina gränskontroller i söder för att stoppa tvättbjörnarna från att komma hit. De vill vi inte ha trots att de är söta. Alltså. Mer om det alldeles strax. Men Petra Nyheter 7:30 börjar med att berätta att ett spädbarn i USA har blivit fritt från HIV-viruset. Något som bara hänt där en gång tidigare. Barnet har fått massor av behandling sedan det föddes och metoden verkar alltså funka, skriver The New York Times. Och det här ger hopp för de 300 000 barn i världen som föds med HIV varje år. Personer som kommer till Sverige från andra EU-länder för att jobba behandlas inte på samma sätt som svenskar som söker jobb, trots att reglerna säger att de ska behandlas på samma sätt. Den 23-årige sjuksköterskan Mario Oliveira Sanca från Portugal skrev in sig hos Arbetsförmedlingen men glömdes bort i en perm i mer än 2 månader. I stayed like 2 months going back and forth because I didn't have any subordinates number. Har du inget svenskt personnummer ska Arbetsförmedlingen begära ett sorts tillfälligt personnummer från Skatteverket, ett så kallat samordningsnummer, och på så sätt få in personen i sitt digitala jobbmatchningssystem. I april förra året kunde P1-programmet Kaliber avslöja att Arbetsförmedlingen under flera år nekat jobbsökande från andra EU-länder att skriva in sig på samma sätt som svenskar som söker jobb, trots att det här strider mot reglerna. Men trots att Arbetsförmedlingen lovade bättring behandlas jobbsökande från andra EU-länder fortfarande inte på samma sätt som svenskar. I Linköping är Josefin Lund projektledare på Stadsmissionens projekt Crossroads som hjälper EU-migranter. Samordningsnumren har hittills tagit en och en halv månad ungefär. Och det blir ju ganska knepigt om man har rätt att vara i Sverige i 3 månader. På Arbetsförmedlingen lovar man nu bättring igen. Soledad Graföy på avdelningen Nationella kunder. Vi får gå ut igen och förtydliga det här vilka rutiner som gäller. Mario Oliveira Sanca, han har till slut fått sitt samordningsnummer och söker nu jobb för fullt. Men, säger han, här i Sverige har ni inte samma vana som många andra europeiska länder att ta emot migranter som vill jobba och bo här. Systemet är inte förberett för oss. I think the system is not yet prepared for us. Reporter här är Mikael Sjödell. Både Uppsala och Lunds universitet åker ut ur den viktiga topp 100-listan över de högskolor i världen som har bäst rykte. Och att falla ur den där listan kan leda till att det blir svårare att locka studenter och forskare till skolorna, säger Times Higher Education som gör den här listan varje år. Musik nu och återförenade Outkast som kommer till Way Out West i sommar. 1, 2, 3. Ända sedan Outkast berättar att de ska återförenas så har det ryktats om att de ska till Way Out West. Och det stämmer alltså enligt Metro som skriver att de besöker Göteborg i augusti. Nu skärps bevakningen av Sveriges gränser i söder efter att en död tvättbjörn hittats på en strand i Falsterbo. Det är ett djur som beskrivs som en vildkatt på anabola steroider och kommer med sjukdomar som rabies och dvärgbandmask. Bara i Tyskland så sköt man ihjäl 72 000 tvättbjörnar förra året, säger Nils Karlsson på Länsstyrelsen i Skåne. I Tyskland nu så gråter försäkringsbolagen blod, för det här blir väldigt dyra saneringar. Det här är fantastiska, fina djur verkligen, men de är på fel plats. Och att de är på fel plats, det beror på oss människor. Det är vi som ställer till det, som vanligt kan man nog säga. Sverige förlorade fotbollslandskampen igår kväll. Turkiet vann med 2-1. Och vad lagkapten Zlatan Ibrahimovic tyckte om matchen, det hör du i P3 Nyheter klockan 8. Men nu fortsätter morgonpasset. Morgonpasset i P3.